Då ska jag göra en prövning och se om x lika med 2,5 är en lösning till den här ekvationen. Så prövning då. Vänsterledet det är lika med 2,5 delat med 5. Och Det här kan vi lösa som 2 delat med 5. Det går 0 gånger och då har jag ett kommatecken sen. 25 delat med 5. Det går Fem gånger så svaret är vänsterledet blir 0,5 högerledet det är en halv och en halv det är detsamma som 0,5. Så vänsterledet är lika med högerledet så x lika med 2,5 är en lösning till den här ekvationen.